allesammans. God kväll. Riktigt hjärtligt välkomna ska ni vara till 1,6 miljoner klubbens fantastiska hälsogala här i Malmö och här i arenan. Underbart att se er, vilken spotlight jag får i ansiktet så jag knappt ser ansikten, men ljuvligt, jag känner er energi. Vi är jättetacksamma för att ni har tagit er tid att komma hit. Jag heter Trine och jag jobbar ju till vardags med mental hållbarhet, stress i verksamhet och alla de här frågorna. Och därför så är jag ju lite extra glad och stolt över att just jag ska få leda er igenom den här kvällen när vi har bestämt oss för att sätta fokus på den psykiska ohälsan. Och man kan ju titta på Världshälsoorganisationen, de säger ju idag att den psykiska ohälsan, ja, vi ska ju prata om den psykiska hälsan, men den psykiska ohälsan är ju idag ett av de största hoten mot folkhälsan. Och om man tittar på FNs 17 globala mål för en hållbar värld, då ser man också att den psykiska hälsan och det att vi måste må bra, det är inte bara en, liksom ett mål i sig, utan det är också en förutsättning för att vi överhuvudtaget ska uppnå några av de andra målen. Därför att mår vi inte bra så orkar vi inte att engagera oss i personen som sitter bredvid oss eller kollegan som verkar ledsen eller barnen som får illa i skolan. Vi orkar kanske inte engagera oss i föreningslivet eller ställa upp som klassföräldrar. Vi orkar inte ens panta den där burken för att vi mår så dåligt. Så en av de bästa bidragen till en hållbar värld är faktiskt att se till att människorna i den mår bra. Och en av de bästa sakerna som vi kan göra som individer, känner jag, är att ha ett öppet sinne för all den kunskap och all den forskning som finns idag kring hur hjärnan funkar. Och alla de verktygen som finns som faktiskt kan användas i vardagen för att vi ska kunna må bra. Så att ikväll så tänkte vi att vi ska fullkomligt kärleksbomba er med just den kunskapen och all den forskning och alla de verktygen som man kan ta till sig i vardagen så att vi kan må lite bättre och därmed också bidra till en lite bättre värld. Hur låter det? Shit vad jag fick ihop det! Halleluja! Hörni, vänner, innan vi sätter igång så tänkte jag att ni skulle få möta fyra stycken som ja, men som nog inte har behandlat sig själva som bäst de här senaste veckorna. Så mycket som ni har jobbat, så mycket som ni har lagt ner liksom er energi på detta. Man får e-mails när man går och lägger sig och sen när man vaknar så får man e-mails från någon annan. Fantastiskt att ni gör allt detta för att vi ska kunna sitta här och ha det bra ikväll. Så en stor, stor applåd och massor med kärlek till er. Och Ann-Kristin, jag tänker bara, ska vi berätta, jag menar de flesta känner ju till 1,6 miljoner, men ska man bara liksom förstå lite vilka vi är och varför vi gör sådana här grejer? 1,6 miljoner klubben, eller ja, klubben. Du använder den, det är bra. Ja. Startade ju för drygt 20 år sedan utav Alexander Charles. Och det var ju på grund av att hon kom fram till att männen, det var mycket mer forskning kring männen, kring hjärta-kärl. Och det var det som gjorde att hon startade detta. Och varför heter det då 1,6 miljonersklubben? Jo, då på den tiden så fanns det 1 600 000 kvinnor som behövde vård i just det här. Mm. Så att det är väldigt viktigt att vi fokuserar på detta. Och jag är väldigt glad för att alla ni är här. Och att vi kan lyfta detta ämne, precis som du sa Trine. Och fokusera på det och också vara öppen för både de kanske lite negativa, men framförallt de positiva. Vad kan du och jag göra tillsammans? Och vad kan vi diskutera? Jag tror den här diskussionen mellan varandra betyder fantastiskt mycket. Mm. Så inte vi sitter där på vår kammare själv, utan vi vågar lyfta fram det och öppna det. Och det står ju vi väldigt mycket för i 1,6-2,6-miljonersklubben. Mm. Så jag är väldigt stolt för att få lov att vara med i detta. Ja. Och Cecilia, vi har ju valt psykisk hälsa idag. Vad känner du? Varför just det ämnet? Ja, nej, men det var ju lite som, det är så viktigt att prata om det. Och vi måste sluta skämmas för psykisk ohälsa. Det är så viktigt. Vi måste våga prata om det.
Så det är en bra början och det är det vi ska göra idag. Lillemor och Malin, ni har också jobbat hårt på detta. Känns det bra att vi äntligen sitter här nu? Ja, men det känns jättebra. Ja. Trine, det är ju så att ingen av oss tjänar 1,6 miljoner kronor. Va? Många tror ju tyvärr så. Men så är det inte. Nej, bra. Och därmed sätter vi punkt för det. Tusen tack till er.